Cesar är på micken, han är helt blodtörstig. Charger fram som en jävla noshörning. Gör det varje dag, snabb som leopard. Kan någon säga vad fan är kassoar? Cesar han är stor som en fucking blåval. Han greppar varje mick, han gör det varje dag. Husa, data, heva min tillval. Helt mastodont, gigantisk som en silval. Alexander Lukas har aldrig otur. Stryker och på som ett jävla lodjur. Squeaky clean som fönsterputs. Lägger aldrig huvud i sanden, ingen jävla struts. Det sa jag, det var ganska tufft. Rusa fram som en motherfucking buffel. Cesar är enorm, en motherfucking gigant. Cesar rullar fram som en fucking elefant. Cesar Excel, en präktig kar. Sjunga jävligt fint som en nektargal. Cesar Excel, temperament och arg. Stryker omkring som en varg. Cesar Excel, han är alltid ett förhandsval. Stor fan, Grönlandsval. Cesar Excel, jag kommer aldrig dö. Jag bara kör som en motherfucking björn. Kommer aldrig dö och kommer aldrig starv. Wolverine, ni kan kalla mig för järv. Cesar Excel, he är äkta grejor. Riktigt ståtligt som en motherfucking lejon. Woo! Fy fan, jag tror vi gjorde. Jag tror jag fick det.